God morgon Sverige! Välkomna till ett nytt avsnitt av Lyssna på vanlig svenska. Där ni får chansen att lyssna på normalt samtalstempo och få höra vardagliga ord som jag dessutom kan förklara för er eftersom jag är svenska som andraspråkslärare. I förra avsnittet berättade jag att jag och min familj vill köpa ett hus. Vi måste köpa ett hus. Vi vill köpa ett hus. Just nu bor vi i en marklägenhet med en liten trädgård. Men nu kommer jag inte ihåg exakt om vi bor på 90 kvadrat eller 80 eller 90 kvadrat. Nu har vi 2 barn. Det fungerar nu medan Livli är liten. Men sen vill vi ju såklart att Livli ska ha ett eget rum. Så vi sparar helt enkelt. Och det är lite det som jag vill prata om idag. Just ekonomi. Men vi pratade också om var det är viktigt att bo. Alltså olika fördelar. Vill man bo i ett område som är tryggt, alltså där barnen kan vara ute och leka och man behöver inte vara nervös för en massa kriminella gäng eller våld. Eller är det viktigt att man bor nära havet kanske? Eller att det finns många parker och lekplatser? Eller att man bor nära sitt jobb? Eller att man bor i centrum, nära affärer eller nära en tågstation, busshållplats. Det finns lite olika vad man tycker är viktigt och jag bad er skriva vad ni tänker på, vad som är viktigt för er när ni väljer boende. Och det var några som svarade på den frågan, men ni får jättegärna skriva lite mer. Men då kommer vi till dagens ämne som är egentligen, jag vill prata lite om ekonomi. Shit, vilken sol. Jag pratade ju också om att man behöver i Sverige spara 15% i kontantinsats när man ska köpa ett hus. Om man ska få ett lån så behöver man ha 15%. Så exempelvis om vi tittar på ett hus som kostar 4 miljoner, då behöver vi 600 000 i kontantinsats. Kontantinsats är den här 15% cash som man ska ha, som banken vill att man har. Och den är svår. Hur sparar man 600 000 kronor? Hur gör man det? Ja, ett sätt, fast det handlar inte om att spara, men ett sätt att få ihop 600 000 det är om man har rika föräldrar. Välbärgade, rika föräldrar som kan hjälpa er, eller som kan hjälpa en. Men nu är det så att varken jag eller Emma har rika föräldrar, så vi får klara oss själv. Alltså vi får ta ansvar för att spara ihop de här pengarna själv. Så hur gör man egentligen när man ska spara 600 000? Det går ju såklart inte att spara 600 000 på ett år. Utan man måste ju spara egentligen lång tid. Men det som är viktigt egentligen om man vill spara, det är att man måste se över sina utgifter. Ett tips är att man gör en budget. Eller i alla fall så använder jag den här bankappen när man... Jag tror alla har en bankapp, eller hur? Man går in på den här appen på telefonen och där kan man se hur mycket pengar man har. Men man kan också se väldigt värdefull statistik. Värdefull, det betyder att den är värd mycket, att
att den här statistiken, till exempel, vad använder jag mina pengar till? Eller hur? Man får pengar, om det är lön eller bidrag, och sen efter 2 veckor så tittar man och så är det nästan inga pengar kvar på kontot. Och ibland undrar jag, vad har de pengarna tagit vägen? Alltså tagit vägen betyder, vad har jag använt pengarna till? Och då är till exempel en funktion på bankappen, det här utgiftskollen som jag brukar använda. Där kan jag se, vad är de stora utgifterna? Vi har till exempel 2 bilar i hushållet. Jag har en bil, Emma har en bil. Så det betyder att vi betalar väldigt mycket pengar varje månad till våra bilar. Det är bensinpengar, det är försäkringar, det är skatt, det är reparationer, besiktning, man måste byta däck till sommardäck, vinterdäck, och vi har avbetalningar på våra bilar, bensinen såklart. Så ungefär har jag, om man räknar ut ett snitt, så tror jag att jag ligger på min bil kostar mig ungefär 5-6 tusen i månaden som jag lägger på bil, och det är väldigt mycket pengar. Så kan man, om man bor i en stad, man jobbar i staden, man behöver ingen bil, man kan åka buss, då kan man spara alltså, kanske då 5 000, för jag tänker ett busskort eller tågkort kostar 1000 kronor i månaden. Så redan där kan man spara in väldigt mycket pengar på transport. En annan stor utgift för mig i alla fall, det är mat. Jag är hungrig hela tiden i princip. Jag äter väldigt mycket och jag köper glass varje kväll. Så jag äter glass varje dag, varje kväll. Kanske någon kaka också. Jag är sockerberoende. Sockerberoende är ju när man måste ha socker. Om man är beroende, man kan vara beroende av cigaretter, man kan vara beroende av alkohol. Och som jag är beroende av socker. Jag kan inte somna om jag inte äter någon glass eller någon kaka på kvällen. Jag blir lugn. Men problemet är ju att egentligen socker ger en energi och man blir ju pigg. Men för mig är det tvärtom. För att jag ska kunna slappna av så äter jag socker. Knäppt. Det låter helt sjukt, eller hur? Så mat är ju en stor utgift. Om ni jobbar så är mitt tips att laga mat hemma. Gör matlådor. Jag är inte så bra på detta. Jag har kanske en matlåda i veckan med mig. Sen äter jag ute. Eller på skolan. Vi har en skolmatsal och där är ganska okej mat för ett ganska okej pris. 60 kronor. 65 kronor för dagens lunch. Men sen ibland så tycker jag inte om maten. Då går jag kanske på en restaurang och äter dagens lunch eller en buffé. Och då kostar det 130, 140, 150 kronor. Och om jag hade gått och ätit den här buffén en vecka, 5 dagar. Ja, vad blir det? Det blir 750 kronor då. Ska vi säga om 150 kronor 10 dagar, alltså 2 veckor, det är 1500 kronor. Och om jag äter det varje dag i en månad, då är det 3000 kronor bara på lunch. Bara på lunch. Sen äter man ju kanske kvällsmat när man kommer hem, frukost. Och ja, så man kan spara väldigt mycket pengar. Och också när man handlar, jag handlar väldigt små saker varje dag. Och det blir 100 kronor där, 300 kronor där,
250 kronor där. Hela tiden de här små utgifterna, och det byggs upp. De här utgifterna, 100 kronor där. Så när jag tittar på mitt konto, och sen är det ju så också att vi i familjen, vi storhandlar, och det kanske kostar oss 5 000 i månaden. Det är 2 500 då man delar det på 2. Så 2 500, men sen har jag själv matkostnader för kanske 4 000. Ja, men då har jag ju matkostnader för 6 500 eller 7 000 kronor. Så vi har bil 6 000 och mat 7 000 till exempel. Ja, vad blir det? Det är 13 000. Mat och bil. Och då har vi inte räknat in hyra och allt annat också. Nu är jag framme med mitt jobb, men jag är inte färdig med videon här. Så jag fortsätter prata. Vi har ju... Så jag tror man kan spara väldigt mycket på mat. Laga maten hemma. Storhandla. Köp inte små saker varje dag. En annan sak är ju också det här man går och köper kaffe till exempel. Ibland på Espresso House, en kopp kaffe kostar 30 kronor, 40 kronor. Tänk dig om man gör det 10 dagar, ja det är 400 kronor bara på kaffe. Där finns många, till exempel många som prenumererar på olika tv-kanaler. Netflix, Disney Plus, vad finns det mer? HBO. Det finns massor. Och vi hemma, vi har bara Netflix. Så ett bra tips kan vara att bestämma er för en streamingtjänst och håll er till den. För där finns väldigt mycket. Så har ni många olika prenumerationer, avsluta, fokusera på en. Vad har vi mer som kostar väldigt mycket? Ja, men till exempel mobiltelefoner. Innan så skulle jag alltid ha den nyaste telefonen. Varje år kommer det en ny. Ni vet, man kan vara en Apple-person eller en Android-person, eller hur? Och jag har alltid varit en Android-person hela mitt liv. Jag har köpt Samsung-telefoner varje år, den nyaste modellen. Men nu har jag faktiskt fått Emmas, min sambos, gamla iPhone. Och första tiden för mig, det var helt... Alltså jag kunde inte använda telefonen, jag kunde inte backa, jag visste inte hur man skulle skriva, hur man öppnar appar, hur man stänger appar. Det var jättesvårt för mig att byta från Android till iPhone. Men nu börjar det gå bra, jag lär mig. Men det är en gammal iPhone. Jag tror jag har iPhone 12, tror jag. Och det innebär ju också att jag betalar ingenting för min telefon. Jag betalar bara för abonnemanget. Jag tror det jag betalar 249 kronor. Men innan, när jag köpte nya telefoner hela tiden, då hade jag abonnemang plus telefon. Då var mina telefonräkningar 1000 kronor. Så det är också någonting, man behöver inte ha den nyaste telefonen, utan ha en gammal telefon och betala bara för abonnemanget. Sen är det ju också viktigt, det är ju viktigt att vi har några intressen, eller hur? Vi måste göra någonting för att må bra. Vi kan inte bara komma hem från skolan och vara hemma, eller komma hem från jobbet och vara hemma. Vi behöver vara aktiva. Så då har vi till exempel en sån sak som träningskort. Och ett träningskort på Nordic Wellness, om jag har räknat rätt, så kostar ett år ungefär 7 000 kronor. Ungefär. Men jag brukar köpa varje år i augusti eller september, så brukar de ha på någon sån här app, Let's Deal eller någonting sånt heter appen, för halva priset ett årskort. Så att det kostar kanske då 3 500 eller 3 900 kronor för ett helt år.
Och det är ungefär halva priset. Så det är viktigt att vi har intressen, men försök att hitta bra deals på dem. Och sen har jag en annan sak egentligen, men nu börjar videon bli ganska lång, så det är möjligt att jag gör 2 delar om ekonomi och sparande, för det finns väldigt mycket att säga om det. Jag har några andra tips som jag önskar att jag gjorde tidigare, men som jag precis har börjat med. Jag ska berätta för er om det, om ni är intresserade. Nu vill jag jättegärna, ni som har orkat titta hit, om ni har några bra spartips, skriv i kommentarerna. Vad ska man tänka på för att kunna spara pengar? Hur gör ni? Vilka bra tips och råd har ni? Så vi kan samla alla bra tips under filmen, och då kan vi lära av varandra. Nu börjar filmen bli för lång och jag är på jobbet och jag måste gå in och jobba, så ni får ha en fantastiskt fin dag. Tack för att ni lyssnade. Vi ses i nästa lektion eller film. Ha det fint. Ciao!